Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Racket Center i Karlstad. Nu är inomhussäsongen igång. Och Elektra Lindblad. Fram till höstuppehållet den 6 november så har Färjestad spelat 17 matcher och endast tagit 22 poäng. Det stjärnspäckade laget inför SHL-säsongen har 5 raka förluster bakom sig och har endast 6 fullpoängare med sig hittills. Glimt Sport besökte Löfbergs Arena under en träning och fick några spelare- och ledarintervjuer. Första hösten här med Färjestad BK, vad säger du? Jäkligt kul. Såklart lite upp och ner i spelet, men jag trivs jättebra. Inga att klaga på hittills. Nej, du har växlat upp lite och fått ner istid. Vad säger du om det? Jättekul. Visst, det skulle ta ett tag att komma in i allt. Räknar med att få jobba varje dag för att förtjäna sin istid. Tycker vi att komma in i det mer och mer. Samtidigt som man inte kan vara nöjd när spela hacka lite och inte varit riktigt som vi vill. Men du kunde smyga lite bakom här i alla fall, så de killarna som ligger längst fram och får tag i mycket av vad det tuffa som har varit. Jo, men så är det väl. Det är väl så det brukar vara. Samtidigt så är vi alla lika delaktiga i det som händer ute på isen. Och vi är ett lag, så ja, man tar sin del av det. Grundkill också, härligt att ha nära hem. Ja, jättekul. Det var ju över 10 år sedan man bodde nära hemma, så det är jätteskönt. Utanför hockeyn också, nära till familj och vänner, och kul att de kan komma och kolla på matcher och sådär. Närmaste framtiden här efter breaken, vad tänker du om laget? Men förhoppningsvis studsa tillbaka lite. Det är dags att börja ta lite poäng. Så det är vårt huvudfokus. Tror jag var bra med ett break här nu. Vissa får vila lite kroppar och knoppar, och så ja, för mig som har 7 komma igång och verkligen kunna träna på här och ja, snacka igenom lite och sådär, och sen verkligen komma ut med energi och börja ta 3 poäng. Nu är vi ett uppehåll här, första breaket, vad tänker du? Jag tänker att vi ska identifiera vad som vi behöver göra bättre i vårt spel. Det är mycket som inte har fallit på plats för oss. Vad beror det på? När det har fallit på plats, vilket det också har gjort några gånger, vad är det som har gjort att vi är framgångsrika då? Så att det jobbar vi stenhårt med och sitter och tittar och analyserar egentligen varje match i serien så här långt. Annars är det träning för killarna att tanka på depåerna med mycket, mycket bra träning helt enkelt. Mm. Sen har ni ju skruvat på detta under resans gång. Här kändes som till exempel Luleå borta, då blir det länge framåt istället. Det är svårt att hitta den där balansen. Ja, det är väl just den balansen mellan offensiv och defensiv som vi söker efter. Den har vi pratat om ända sedan i våras och jobbat med över sommaren och in i hösten också. Så att det är väl det som ska till, att vi kommer rätt i det helt enkelt. Att vi orienterar rätt på kartan. Per Hamn, ni har haft ledningen och matcher här, men inte lyckas knyta till riktigt. Ja, absolut har det varit på det viset. Jag menar, jag tänker tillbaka på den uppe på Jönsson när vi leder med 3-1 och det är kanske 8-9 minuter kvar. Va? Så att det, någonstans så tror jag också att det finns höga och stora förväntningar på laget. Jag tror någonstans också att killarna kanske känner av det delvis. Men det har vi liksom försökt att kasta bort nu och blicka framåt och lyfta blicken och jobba på hårt. Grabbarna tror stenen på det vi gör och vi fortsätter. Har du tänkt själv under den här tiden? Det är ju du själv som går med mycket. Ja, nej, men det är klart att man rannsakar sig själv. Vad har jag gjort? Vad är det som går fel? Och det gör man varje dag. Vad gick bra idag? Varför gick det som det gick idag? Varför förlorar vi? Hur kommer det sig att vi inte är i en bättre trend än vad vi är? Så att man rannsakar sig själv jäkligt hårt. Det ska man veta också. Och på samma gång så blir det ju ännu viktigare matcher hela tiden, lite halvfinaler. Ja, och det är väl att liksom när man rannsakar sig själv att man söker sig en väg ur det konstruktivt. Sökande helt efter spel som är bra för oss, och där har vi en väldigt öppen, transparent dialog med gruppen också, så att varje match är oerhört viktig framöver. Vi har 10 matcher fram till julbreaket och det är klart att vi behöver börja vinna hockeymatcher.
Vad är det viktigaste då i spelet här som du nu när ni rullar igång igen med den här tuffa matchen, en riktigt härlig match mot Malmö direkt? Ja, men jag tänker att där vi är och där vi kommer ifrån, så att vi förenklar vårt spel så att alla har samma agenda. Alla spelare har samma målbild, samma agenda. Så här gör vi när vi har pucken här, så här gör vi när vi har pucken där, så här gör vi utan puck där, så här gör vi utan puck där och så vidare också. Och då pratar jag, när jag säger där och där, då menar jag alla olika delar av plan naturligtvis. Och du tänker mycket och folk tänker mycket, folk snackar mycket. Och hur håller man det där åt sidan? Ja, nej, men jag behöver inte läsa en rad och jag behöver inte se en text eller någonting, utan jag förstår att att Färjestad engagerar, och i grund och botten så är det jäkligt positivt, va? Det finns ett härligt, underbart engagemang kring Färjestad, det är därför vi drivs varje dag av det här också. Så att vi är fast beslutsamma om att fortsätta tro på det vi gör. Förändra lite grann, förenkla lite grann och börja bli framgångsrika där ute och vinna hockeymatch. Stort lycka till. Tack. Du är en FBK-are som har spelat mest matcher nu. Ja, precis. I högsta ligan. Så det är stort. Det är något jag kommer vara väldigt stolt över framöver. Det kommer det vara. Det kommer ingen kunna gå förbi det längre. Ja, det är väl Nygård då. Annars då, hösten här, vad säger du? Nej, vi har haft mycket upp och ner. Vi har väl försökt att hitta vårt spel. Som jag tycker att vi har luftat mycket och pratat igenom mycket. Så vi jobbar varje dag på att försöka komma på den banan vi vill vara på. Ni har ju lett en hel del matcher också på slutet, men inte lyckats knyta till riktigt. Nej, precis. Det är mycket med självförtroende såklart. Och det är väl så att man tappar någon match och man gör det igen, och då sätter det på psyket, så vi måste tillbaka till grunderna och jobba därifrån. Och du har ju varit med länge och du vet ju redan att alla studsar rätt och tre poäng här och där, så är ni inne i det igen. Ja, men precis, det är små marginaler där ute och det vet vi om, och vi får jobba stenhårt för det och det kommer vända. Malmö hör då direkt att det breaket här, det blir ju som en liten final direkt. Ja, men det blir en härlig match. De har värvat på bra och bra lag, så det kommer bli tufft. Ja, Mikael Wikstrand, uppehåll här, vad tänker du? Nej, men det är väl bra att få ladda om batterierna och komma tillbaka starkare här efter uppehållet. Vi hade en liten tyngre period, så att det kan väl vara bra med ett break och tänka på något annat och träna på är bra, så man får upp lite energi i kropparna och få ladda om helt enkelt. Det har varit lite upp och ner under hösten här, vad tänker du inte? Nej, som du säger, det har väl varit några matcher som har varit väldigt stabil och väldigt bra. Framförallt där i början så hade vi några matcher när vi kände att vi hade någonting riktigt, riktigt bra på gång. Sen har vi gått lite grus i maskineriet och vi har saker att rätta till, och vi måste börja bygga på en vinnande streak här. Det är ju ett bra lag på pappret. Varför ramlar ni av den här goda vanorna? Jättebra fråga. Hade jag haft svar på det så hade jag sagt det. Någonstans så har vi blivit lite för passiva och tänkt lite för mycket försvar istället för att vi bråkar lite mer skridskor och släpper lös lite mer och sätter press på motståndarna. Någonstans så har vi tappat det intensiva och farten i det hela. Och sen så det här när ni leder matcher och inte kan få med poängerna. Det är klart att det är tufft, framförallt den Djurgårdsmatchen tänker jag. Den var ju väldigt tuff när vi hade 3-1 med 10 minuter kvar och tappar och torskar 5-3. Det är klart att den tar lite på självförtroende på gruppen. Men det är sånt som har hänt och det får vi lägga bakom oss. Det är sådana här tidigare förluster som grundar det lite grann. Ja, men det är väl klart att man kommer väl in i just... Vi hade väl två raka innan Djurgårdsmatchen där. Torsk, om jag inte minns fel. Och då, någonstans så blir man väl lite mer försvarstänk och kanske blir lite mer passiv och ger Djurgården lite mer tid för att bygga på sin energi och lite mer skottförsök och sånt. Och till slut ringer och då blir vi lite osäkra, lite fundersamma och lite mer på hälarna och försiktiga. Det är som att folk vill jättemycket, och det kanske är att ibland att man vill lite för mycket, att man åker lite fel istället för att åka rätt. Så att det är med god vilja där inne i alla fall. 10 matcher kvar innan julskinkan då? Men det är bara att jobba på. Det är 10 matcher i SHL och det är som 10 tuffa matcher. För oss så börjar ett litet, ska man säga, slutspelsrace här och ta oss in på topp 6. Så det börjar ju redan nu första matchen efter breaket. Säkert är naturligtvis fortfarande topp 6, topp 4 någonstans där. Ja, men det är klart att det är det. Vi vet att det går väldigt fort med trepoängssystem. Samtidigt så har vi satt oss i den här sitsen tillsammans, och då måste vi ta oss ur den tillsammans också. Och det är inte där vi vill vara, utan vi har ett högre mål, och det är att vi ska spela slutspel långt in i våren. Det tar ju ändå en tid att ta in det här. Vi vinner en del matcher i rad, så det gäller att få form någon vecka. Ja, men exakt. Det gäller att vi
vi kommer in på en liten vinningstreak här, så att vi har några matcher med poäng i sträck, så att man känner att man klättrar och man gör det ganska fort. Någonstans så är det poängen som räknas, och vi kan spela hur bra som helst och inte ta poäng, det är inte det som räknas, utan vi måste hitta sätt att vinna matcher på. Du är kapten och det är hela Karlstad, Värmland, alla väntar på att ni ska vända det. Ja, det gör vi också. Vi tror på det och vi vet att vi har kapaciteten i oss. Det gäller bara att vi får ut lite mer av varje spelare där inne, så att vi höjer upp det som ett lag. Stort lycka till. Tack så jättemycket. Sammanfattning, så här långt i år? Nej, men det är klart att vi inte är nöjda. Någonstans så tycker jag vi är en bra start. Har väl trendat lite åt fel håll sen, och det är klart att vi absolut inte är nöjda, utan det är något vi verkligen jobbar med, att det ska bli bättre framöver och vi ska vända trenden. Vad säger Marcus, hur långt av Nilsson du ska vara med och leda det här? Ja, men jag säger väl lite samma som Linkan, det har varit alldeles för mycket upp och ner och vi är absolut inte nöjda, men nu är ett perfekt break för oss på uppehåll här och vi har pratat ihop oss ganska bra och vi vet att vi kan spela mycket bättre, och jag är nästan helt övertygad om att vi kommer spela bättre framöver också. Du ska lägga fram passningarna kanske och Linkan här ska göra målen. Vad är powerplay? Ja, men såklart Linkan var borta en längre tid, såklart det betyder för mycket i vårt powerplay, och sen när Linkan kom tillbaka så vart jag sjuk. Sen har det varit dålig timing på allting, så därmed tycker jag ändå att vi spelade bra innan i powerplay, så att det är skönt att båda är tillbaks. Och så ledningen en del matcher på slutet, men ändå inte lyckas knyta till riktigt. Nej, precis. Det är, någonstans så känns det som att vi blir lite rädda i slutet på matcherna. Vi är snarare så att vi är rädda att förlora än att vilja vinna. Så det har knutit sig i slutet på matcherna och det är där vi vill vara starka. Men som jag sa, det är mycket självförtroende där, att man liksom vågar fortsätta spela och inte lägga sig tillbaka. Och det är väl också något som vi har haft snack om, och att vi liksom måste fortsätta spela och inte bli rädda om ledningen, utan fortsätta liksom gå framåt. Marcus, här det är ju nystart med Malmö. Vad tänker du för framtiden? Nej, men jättekul att dra igång nu igen. Nu har man bort ett litet tag och nu har jag förlorat en del matcher, så klart man vill på vinnarspår igen. Så det ska bli grymt kul att dra igång med tre raka hemmamatcher. Alla väntar sig att du ska vara trollgubben här hela tiden. Kommer det hända? Ja, men det tror jag. Såklart inte nöjd med min start heller, så att ska försöka göra så mycket, mycket mer bättre nu efter breaket. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Racket Center i Karlstad. Nu är inomhussäsongen igång. Och Elektra Lindblad.